Jag börjar lite med agendan. Och först så kommer jag och Stefan Gustafsson, min kollega, att ta en introduktion till dagen. Och så kommer vi ha Robert Bergqvist med oss från SCB, chefsekonom. Det ser vi fram emot. Och så kommer vi ha lite Q&As, frågor och svar. Dels från er som sitter här, men även via chatten. Så får jag uppmana till att skicka in frågor. Så tror jag också att jag och min kollega har lite frågor. Men kort, viktigast av allt, ja, handelskammaren, det är ni, det är företagen, ni där ute, det är er vi jobbar för. Än mer hoppas vi i en situation så som denna. Vi har ju också en väldigt annorlunda situation för vår del. Normalt sett så på året så är det en 25 000 som träffas i våra lokaler. Vi har 1500 personer i våra nätverk, vi har större event. Vad som har förändrats ganska snabbt för oss är att vi fortsätter med våra nätverksträffar, dock till stor del digitalt. Vi har satsat snabbt på onlineutbildningar. Vi utbildar många personer, men också då digitalt. Så det är kort om handelskammaren. Väldigt viktigt, återigen i dessa tider, det är också att vi försöker följa med och åskådliggöra, förenkla all den information för företagen som finns där kopplat till coronasituationen. Vi har också medlemsseminarier varje fredag kring detta. Det har varit mycket fokus kring de stöd som företagen kan få från regering, myndigheter. Det kör vi fortsatt också. Vi kommer ha även ett sådant seminarium nu på fredag. Och då kommer vi åskådliggöra detta genom ett antal medlemsföretag och hur agerar de i den här situationen. Sen så gör vi mycket annat. Stefan Gustafsson. Tack så mycket. Stefan Gustafsson heter jag som sagt. Och det första jag ska säga det är att vi har ett antal väldigt duktiga jurister bland våra medlemmar och skatterådgivare. Och de ställer upp den här veckan. Så om ni går in på vår hemsida och skriver in namn, nummer och vilket område ni vill ställa frågan kring. Och det här gäller ju då skatterättsfrågor, arbetsrättsfrågor eller inom obestånd, det vill säga konkurs eller rekonstruktion. Så kommer de ringa upp er inom 24 timmar och det här ska ju då gälla coronarelaterade frågor och de stöd som regeringen har kommit med då. Och arbetsrätt är ju korttidspermittering i huvudsak. Skattesidan så är det ju anstånd med skatten, det är sänkta arbetsgivaravgifter och vidare och så vidare. Och det här med konkurs och rekonstruktion kan ju vara intressant i det här läget också nu. Tyvärr, då får vi ju säga. Men och det kommer vara den här veckan som sagt och de försöker ringa upp er. Målet är att ringa upp er inom 24 timmar och ni får ställa er fråga till de här personerna då. För att förstå hur läget är. Ja, då ska vi säga något om västsvensk konjunktur. Det är klart vi ska. Vi har ju ställt frågan till våra företag i snart 20 år om hur de ser på ekonomin på 3 och 12 månaders sikt. Och det gjorde vi även förra veckan, slutet på förra veckan, eller mitten på förra veckan. Den var ju kort, i alla fall arbetsveckan. Och vi har inte sett så här negativa siffror förut på 3 månader. Ni ser på pilen på 3 månaders sikt som ligger mellan negativt och mycket negativt. Och det är lika illa som det var, eller till och med snäppet sämre. Det kanske är avrundningsfel där. November 2008, alltså i finanskrisen. På 3 månaders sikt. Och det är ju såklart inte roligt, samtidigt inte alls förvånande på något sätt. Tittar vi på 12 månaders sikt så är den faktiskt lite mer positiv än vad den var under finanskrisen. Också det, november 2008. Och det kanske indikerar på att företagen där ute ser en lite snabbare återgång till verkligheten än vad man gjorde då. Det är ju oerhört svårt att veta. Men det finns ändå en förhoppning om att det här inte ska var lika utdraget som finanskrisen. Vi får väl se hur det blir. Det man också kan säga då är att det är en väldigt stor skillnad mellan vi har aldrig uppmätt en så stor skillnad mellan 3 och 12 månaders sikt bland företag, vilket också indikerar att man ändå tror på en uppgång. Men så stor skillnad har det aldrig varit mellan de två pilarna. Jesper. Vi gjorde också då såklart en bedömning precis före coronakrisen och då ser ni, det här var i januari, februari någon gång. Och då ser ni också att det har blivit en väldigt stor skillnad jämfört med före krisen och jämfört med nu. Det där ser ju inte alls som det är sådär superstor skillnad. Det är jag som är...
Just det, ja, det ena, nu har vi tappat bort det. Det ena är ju vad heter det, före respektive efter. Ja, här ser vi, där är ju pilen före och där är pilen efter. Och samma sak här på 12 månader, där är pilen före och där är pilen efter. Då ser ni att det har hoppat väldigt mycket jämfört med före krisen. Och så stort skillnad mellan 2 månader har vi aldrig heller sett någonsin under de här 20 åren. Att det har förändrats så mycket på så kort tid som det gjorde vid det här tillfället. Och det är ju tråkigt, tyvärr. Väldigt, väldigt tråkigt. Jesper? Det kan vi också tillägga att det kan man se på inköpschefsindex över världen i de olika länderna. Att, där ser vi att Kina har återhämtat sig nu sista par veckorna upp. Om index ligger på 50, alltså normalläget, så har återhämtat sig lite över detta. Men fortfarande i Europa, ser vi till Tyskland, Storbritannien, andra länder, så ligger man fortsatt väldigt lågt. Bara för att nämna, vi tar ju också er västsvenska företag löpande på pulsen. Vi gjorde det bland annat, nu var det ju nästan en månad sedan, så att det var ju lite början av den här situationen. När vi frågar kring de största hoten mot världshandeln. Lite för att nu bädda inför vad Robert ska tala om. Och där ser vi, då har vi tagit upp ett antal olika alternativ. Och vi frågar, största hotet mot världshandeln kommande 5 år, det vill säga relativt kort sikt, inte så långsiktigt. Fler alternativ, det första är Brexit, USA-Kina handelskonflikt, Kinas ekonomi, USAs ekonomi, EUs ekonomi, cyberattacker, miljö-klimathot, pandemier, ökade globala konflikter. Vad vi såg där, det var att då var det ju överväldigande många som just säger att det är ökade globala konflikter. Och det ämnet kommer vi komma in en del på nu, som man ser som ett stort hot. Vad vi också ser är att en sån sak som Brexit, och det har vi sett sista månaden när vi frågat om, det har ju hamnat helt i skymundan. Det såg vi även under hösten, att man har sett med betydligt större oro på handelskonflikten mellan USA och Kina. Och självfallet har ju den betydligt större påverkan också, för det är ändå en konflikt som sker mellan världens 2 absolut största ekonomier som gemensamt står för ungefär 40% av världsekonomin. Så att det är ju det som påverkar företagen absolut mest, och självfallet då när man har drabbats i en ekonomi som den kinesiska nu med produktion efter coronaviruset. Och det kommer vi komma in på nu, så att jag kommer att lämna över till Robert Bergqvist, SCB. Så ska vi se så att bilderna ligger korrekt. Det gör de, va? Bra. Då sa Robert. Ja. Funkar ljudet och så här? Allt funkar bra? Ja, vi ska se så att vi får upp rätt bilder här. Ja, då har vi det uppe bra. Vad bra. Tack så hemskt mycket. God morgon allihopa, ska jag säga också. God morgon säger jag då. Ja, god morgon. Ja, och tack Jesper för den här inbjudan och prata om hur vi ser på läget. Och det är ju exceptionella tider, det kan man ju bara konstatera. Jag tycker det är väldigt intressant att lyssna på de här enkäterna som ni har gjort också, för det stämmer ju väldigt väl överens med vad man ser. Inte minst vad jag möter bland företag när jag träffar dem idag, när jag diskuterar med dem vad som händer, men också i preliminär statistik då, som vi ser då. Så jag tänkte då ägna ungefär 20-25 minuter åt en genomgång av hur vi ser på läget, och sen öppnar vi upp då för lite frågor och svar då. Men det är ju, man kan säga att det är en exceptionell situation som vi har, och jag ska säga att det är nästintill omöjligt att göra prognoser, utan vi gör ju som många andra då scenarieanalyser, och ni jämförde, alltså ni hänvisar då till finanskrisen, och jag tror inte man kan jämföra riktigt med finanskrisen, utan det här är ju någonting som man kan likna vid en, ja, men det är ju en naturkatastrof när man stänger ner våra ekonomiska system på det här sättet, eller faktiskt en krigssituation. Så att jag tror tyvärr att den här liknelsen med den finansiella krisen då haltar något. Men om man då ska börja med att titta på hur världen ser ut, och ni har ju sett en del av de här graferna tidigare. Det här är ju då det ni ser framför, det är då antalet då bekräftade fall, virusfall då i Kina.
och sen har vi tagit hänsyn till förstås de som blivit friska och även då tyvärr de som har gått bort. Och vi ser den här stabiliseringen, vilket är ju då positivt. Och om man sen då ser på resten av världen, ja, då har vi ju då liksom den här accelerationen som fortfarande pågår, vilket är ju då väldigt bekymmersamt då. Och ska jag dra några slutsatser kring detta, nu gäller det ju att försöka ha i åtanke att jag är ingen expert på det här med virus, för det är ju nästan det som krävs för att försöka få till stånd en ekonomisk prognos i det här läget då. Men jag tycker ändå att Kina har ju då visat framgång i sin bekämpning av det här viruset. Sen kan man då diskutera vilka metoder man har använt, men Jesper, du hänvisar ju till det här inköpschefsindex då, som har studsat upp. Och man ska ju vara väldigt försiktig med att tolka ekonomiska data i det här läget då. Men jag ska säga också då, idag på morgonen så har vi fått handelsdata för Kina, import och export, och visserligen då det har fallit då på årsbasis, men fallet var faktiskt då betydligt mindre än väntat. Det här var då för mars månad. Så att Kina är ju på sätt och vis en framgångssaga i den här enorma dysterheten som vi då har. Sen ska man ju inte då glömma att Kina kommer ju få bakslag i den här virusspridningen, och dessutom så är ju så att Kina möts nu också av den globala recessionen som träffar världen här under framförallt nu det här kvartalet som vi är inne i då, andra kvartalet. Men bland den här oron då så finns ju också en del ljusglimtar, och vi ser ju i statistiken att det är en del som... från de här nedstängningarna av våra ekonomier som vi haft. Och vi har den här veckan nu Danmark, Norge som ska börja öppna upp. Vi har Spanien, vi har Italien, vi har 10 delstater i USA som visserligen inte har sagt när man ska börja öppna upp, men ändå säger att man börjar planera för någon typ av uppöppning då av den här situationen som vi har. Vilket då är ju då positivt. Så att det blir väldigt intressant att följa nu de här länderna som är först ut och där man då väljer att ta sig bort från de här nedstängningarna, hur det här faktiskt då kommer att gå. Och när man då tittar på och lyssnar på våra prognoser och våra bedömningar av läget, då ska man ha i åtanke att vi har lagt in i våra antaganden att nedstängningarna kommer att pågå till ungefär andra hälften av maj. Så att om vi nu får se det här tidigare så är det ju då förhoppningsfullt då. Sen vet vi då inte om det kommer bli bakslag, men vi räknar med att vi kommer ha nedstängda ekonomier ungefär lite drygt en månad till. Och därefter ska vi få se då en gradvis, man kan inte kalla det normalisering, men vi ska gradvis börja då öppna upp då våra ekonomier. Så det finns en del ljusglimtar, men den tror jag man ska tänka på när man tittar på konjunkturen, att det här går ju då i vågor. Vi kan konstatera då att Kina har varit först ut, eller förhoppningsvis är först ut, och sen har vi då Europa där det börjar stabiliseras. Vi har situationen i USA som är fortfarande dramatisk, och sen ska man ha i åtanke också då emerging markets. Räknar jag bort Kina från emerging markets, då är det ungefär 40% av världsekonomin som är då resterande emerging markets och tillväxtekonomier som sannolikt kommer gå in i en än mer besvärlig situation. Och det här kommer ju också då påverka de ekonomiska utsikterna. Om man sedan då går vidare och tittar på vad är det som kommer att avgöra det här? Vad finns så här på min radarskärm när jag ska försöka bedöma läget? Och, ja, vi pratar om det här med indikatorer, och vi hör ju då liksom när vi har diskussioner med företag, vi tittar på olika typer av företagsförtroende, liksom det dyker ju, och det här är ju det vi ska förvänta oss nu då. Men det finns 4 faktorer som jag tror avgör det här läget, och en del av dem kommer ju inte att överraska er då. Det första handlar ju då om virusspridningen, och det gäller ju både kan man säga i tid och geografi, vilka länder står på tur som att gå in än mer intensivt i det här, vilka länder kan lämna det här bakom sig då. Så att det här är ju det som är kanske det mest avgörande för att se hur vi ska kunna bedöma konjunkturen. Den andra faktorn det är krispolitiken, vilket är ju enorm. Och det vi väntar på det är ju förstås då den här exitpolitiken, för att se liksom om det är möjligt att börja starta upp våra ekonomier. Och där blir det ju väldigt intressant att se hur man kommer att lyckas då. Men sen är det då med den här, jag ska komma tillbaka till den här ekonomiska politiken som är ju då enorm.
Men vi vet ju väldigt lite om effektiviteten i den här politiken. Vi hoppas ju att den ska fungera, men vi vet väldigt lite om den. Jag kommer tillbaka till den alldeles strax då. Den tredje faktorn är självklart att vi lyssnar på företagen. Hur ser det ut vad gäller likviditeten? Hur ser det ut vad gäller efterfrågan? Kan man återstarta sina verksamheter? Och inte minst det som är viktigt också då för att inte få liksom en andra våg, ännu sämre utveckling, det är ju att vi får inte ha en försämring då av arbetsmarknaden heller då. Och det sista, och då är vi inne på mer liksom expertkunskaperna då, vad ska vi förvänta oss av till exempel finna ett vaccin? Jag tycker man ser en del förhoppningar där ute att det ska kunna gå ändå snabbare än vad många sagt från början. Men framförallt kanske om man ska lyckas med den här exitpolitiken, exit, att man ska lämna nedstängningarna av våra samhällen, att vi har fungerande testmetoder. Att de är snabba och att de är billiga och man kan göra det här på någon typ av massstrategi då. Om man då ska titta på den här dramatiken, för att alltså, när jag tittar på, det är en del ställer ju frågan, man ska jämföra finansiella krisen då 2008-2009, så är det ju en väldigt stor skillnad. Då börjar vi ju med liksom det finansiella systemet som var i epicentrum, men det här är ju något hälsokris som har brutit ut, och dessutom så har vi haft då regeringar som stänger ner våra ekonomier. Och den här grafen som ni ser då till vänster visar hur stor andel av den globala arbetsstyrkan som har påverkats av helt fullt ut nedstängningar eller delvis då nedstängningar. Och då kan man då konstatera att det är mer än 80% av all arbetskraft som är idag liksom borta från sina jobb. Och det som jag tycker är intressant, det är också att det här har skett under en väldigt koncentrerad period faktiskt. Ni ser då den här uppgången, det är framförallt från mitten på mars och upp till de här nivåerna då, ungefär 81%. Och det är det som också jag tycker förklarar varför vi har den här dramatiken och det som skiljer också från den finansiella krisen. Utvecklingen var väldigt snabb också då, hösten 2008. Men det här är någonting som saknar motstycke, hur världen kan då bromsa in så enormt snabbt under så pass kort tid. Det här innebär ju då att vi har ungefär 2,7 miljarder människor som är då borta från sina jobb. Och det är klart att det här påverkar förstås inte bara produktionen utan också då efterfrågan. Och ILO, då, det här FN-organet då, som tittar just på arbetsmarknaden, de konstaterar nu då under det här kvartalet som vi är inne i, då, andra kvartalet, så kommer förmodligen antalet arbetade timmar att gå ner med ungefär 7%. Och ska man då omvandla detta till arbetstillfällen så är det ungefär 195 miljoner arbetstillfällen fulltidssysselsatta då som riskerar att gå in i arbetslöshet. Och det här skulle alltså innebära en uppgång i arbetslösheten, en global arbetslöshet med ungefär 6 procentenheter. Och vi ligger idag på ungefär då i genomsnitt 6%. Så att det skulle vara en fördubbling av arbetslösheten då under kort tid. Så det här visar ju då den här dramatiken som vi har sett då för världsekonomin. Jag har ju valt att kalla det här kvartalet som vi är inne i nu lite latin då för quarta horribilis, och det är ju lite från den brittiska drottningen som jag tror att det var här för om det var 2012 som hon pratade om att hon hade haft ett väldigt jobbigt år, och det jag ser framför mig är att vi kommer få ett fruktansvärt kvartal framför oss här nu, det som vi är inne i, och det handlar ju både om dödsfallen som kommer fortsätta, men också den ekonomiska statistiken. Det kommer vara skrämmande mörk, tror jag. Men här gäller ju då att se också, orka lyfta blicken och se då in i framtiden. Som jag tycker också era då företagsenkäter då visar, att man ändå försöker se framåt och se då en lite ljusare bild. Men det vi har då, det är ju de här nedstängningarna av våra ekonomier som innebär ju då en enorm chock då för våra ekonomier, för den ekonomiska tillväxten. Och det som är unikt är att det här är någonting som sker då simultant, att vi ser en chock både för vad gäller utbudssidan och efterfrågesidan. Och vi ser därtill också en viss ansträngning för det finansiella systemet. Vi har haft en del stress då i kreditmarknaden. Det har lättat, jag kan konstatera att de senaste veckorna så har vi en mer av en tvåvägsmarknad. Vi har en marknad som fungerar, men den är fortfarande väldigt nervös. Och även när jag tittar på börsen, hur den rör sig, så är det ju tecken på att det går, att det är väldigt nervöst där ute när börserna rör sig med kanske 5-10% ibland. Men om man då tänker på vad kommer det här innebära
den ekonomiska tillväxten så jag lutar mig mot en del internationella organisationer och de säger då att tittar man på just nu det här initiala tvärniten, fullkomliga tvärniten som vi har, så innebär det egentligen att vi tappar en genomsnittsekonomi som den svenska eller som den amerikanska eller som den tyska, så tappar vi ungefär 2-3% i BNP varje månad. Och ska man då räkna upp det här, man antar att det här skulle bli bestående om man tänker sig typ 12 månader framåt, då innebär det alltså ett BNP-tapp på ungefär 24% upp till kanske så mycket som 36%, vilket är ju enormt mycket. Nu är det ju inte det som någon egentligen har som scenario. Jag ska väl bara också skicka med en varning. När ni tittar på amerikanska prognoser så kan de framstå nästan som lite, ja, de är nästan skrämmande mörka, men de räknar det här med BNP-tillväxt på ett annat sätt. Så de tittar på kvartalsförändringen hela tiden och tar det gånger 4. Medan då ekonomer här i Europa, vi tittar ju på tillväxten det här kvartalet och så jämför vi då med motsvarande kvartal förra året. Så att, tänk på det när ni lyssnar då kanske på amerikanska ekonomer. Men det är ett fantastiskt dramatiskt fall som vi har här vad gäller andra kvartalet då. Jag ska komma tillbaka sen till att prata om hur vi ser på framtiden och utvecklingen därefter. Men det som kommer att avgöra vad det här i slutändan tar vägen, det är ju förstås då krispolitiken och sen är ju då tidsfaktorn. Och som sagt, vi har ju då som utgångspunkt att vi ska få se att våra ekonomier kommer gradvis att börja ta sig tillbaka till ett mer normalt läge någon gång i slutet på nästa månad, då, i slutet på maj. Skulle vi ha fel i den prognosen, ja, då har vi ett helt annat scenario då, än vad jag kommer att måla upp här. Då. Nu ska jag visa några snabba grafer här nu för när jag försöker då mäta och få en bild av vad som händer just nu. Och jag kan börja, men nu ska ni inte titta på de här detaljerna, men det här visar. Det här är OECD som har räknat ut för ett antal olika länder hur mycket man räknar med att tillväxten kommer att falla. Ni ser att vi ligger någonstans mellan 20-30% i BNP-fall. Och det är då liksom den här, om den här effekten står sig så är det flertalet ekonomier kommer att drabbas väldigt hårt. Sen kan ni se att det skiljer sig åt mellan en del länder, men jag tror att man ska nog räkna med att i värsta fall så är det i alla fall i under andra kvartalet ett fall på någonstans kanske då 25-30% då i årstakt under då kvartalet som kommer alltså då bli dramatiskt. Nu gör ju vi som så att vi vet ju då att hårda ekonomiska data kan vi inte titta på längre för de är svåra att tolka och det gör ju då att man försöker då leta upp såna här snabbindikatorer och en sån här snabbindikator. Det är en firma som heter en sån här think tank som heter Bruegel som mäter energikonsumtionen. Och det är ett sätt att då få ett grepp om ungefär hur ser det ut i våra ekonomier och därmed också den ekonomiska tillväxten. Och då ser det ut så här, om man tar ett antal olika länder, ni behöver inte heller här då titta på massa detaljer, men ni ser då att vi har ju gått ner och vi ligger någonstans för vissa länder då kring en nedgång på kanske då 25-30%. Så att det håller ju ganska väl där vi befinner oss just nu då med det här BNP-tappet att det skulle kunna ligga då i regionen 25-30%. Men möjligtvis kan man också se en liten ljusglimt att vi ser någon typ av stabilisering. Att det här fallet har inte fortsatt, vilket är ju då bra, men vi ligger ju då fortfarande på låga nivåer. Och sen har vi då den här tabellen som bara lite mer explicit och visar på olika länder. Och det är ju lite intressant då, man ska inte tolka det här liksom helt bokstavligt för att det finns en del osäkerhet i det här. Det är då väderjusterat och sånt också, då. Men för svensk del så ligger vi då nära 100%, vilket innebär att det verkar som att Sverige i det här fallet då har kunnat stå emot då lite bättre och även då Danmark har kunnat stå emot lite bättre. Och tittar man vidare på ytterligare såna här indikatorer, vi tittar på det här med rörligheten, ni vet de här nedstängningarna, hur mycket det har påverkat och då kan man mäta som jämfört i olika städer, jämföra då med normal liksom rörlighet i befolkningen. Och då har jag tittat på hur det ser ut för Rom, jag har tittat på hur det ser ut för London och även då för Stockholm. Tyvärr så fanns det inget då för Göteborg, men Stockholm finns med då. Och då kan ni se då hur det här har förändrats från då att i början på, om man tar då för Roms del då i början på februari, eller mitten på februari ska jag säga, då var det normal rörlighet då i Rom och idag så motsvarar rörligheten ungefär 3% av det normala. Så att det är verkligen uppenbart att man sitter hemma då i Italien.
Tittar ni på London, även där då en dramatisk nedgång att man nu befinner sig inomhus. Och sen är det ju då Sverige som sticker ut. Hade jag tagit den här siffran för några dagar sedan så låg det faktiskt på 30%. Nu ligger det då på 23%. Men det är uppenbart att Sverige är ju mindre nedstängt, kan man ju bara konstatera då, än andra länder. Och ska jag fortsätta på de här snabbindikatorerna så Google försöker mäta närvaron på olika arbetsplatser runt om i olika länder. Och här får ni många liksom siffror nu på en gång. Har ni då Sverige och Norge och Danmark, USA och Tyskland och sådana med lite andra länder också då. Men även här då så sticker då Sverige ut att vi har ändå en lite större närvaro på våra jobb än andra länder. Vilket då skulle kunna tala för att Sverige och svensk ekonomi står emot och lite bättre faktiskt tillväxtmässigt än andra länder. Sen har vi våra egna data. Vi håller ju, tittar även på så att säga, korttransaktionerna. Vi använder våra betalkort. Och då kan vi också konstatera, det här har vi då information om hur våra företag och våra hushåll använder de här korten. Och då ser ni då, och det kan ju vara en indikation på konsumtion då. Så kan ni konstatera då för till exempel då Sverige, Norge, förlåt mig, inte Sverige, men Norge, Danmark och Finland så har vi ju drastiska fall då i kortanvändningen. Det här är då under vecka 14 jämfört med motsvarande vecka då 2019. Och tittar man då på Sverige så ligger vi då på ungefär 28%. Mer. Så det här talar också då för att vi använder våra kort lite mer och att det här också då gör att vi borde ha svensk ekonomi står emot då, lite bättre. Sen får vi ju se om den svenska regeringen och Folkhälsomyndighetens strategi har varit rätt där. Men än så länge så talar det för att svensk ekonomi kan stå emot det lite bättre. Och tittar man på de här restriktionerna så vet vi då att Sverige och Norge har ju, förlåt, Sverige och Finland har ju inte gjort så jättestora förändringar. Finland är ju då betydligt hårdare förstås då än Sverige. Medan då, som jag sa inledningsvis, vi ser att både Norge och Danmark börjar ju nu den här veckan att öppna upp. Och så får vi se liksom hur man då kommer att lyckas. Vi följer ju det här med ett stort intresse då, vad man då gör. Vad innebär nu detta då för den ekonomiska politiken och konjunkturen? Så, ja, vi kommer tillbaka till det här att vi har haft en omedelbar chock då för både utbud och eller produktion ska jag säga då, och efterfrågan och därmed också global handel. Och nu gäller det att hitta den rätta policymixen här för att liksom, få liksom tillbaka, för att dels hantera den kortsiktiga krisen då, förhoppningsvis kortsiktiga krisen, men också bygga då en liksom fundamenta för en mer långsiktig återhämtning för ekonomin. Och nu ska jag inte gå igenom alla detaljer då, men det första steget är förstås att försöka bekämpa det här viruset, och det vet vi då att vi satsar, och våra regeringar runt om i världen satsar mycket på att stärka upp då sjuk- och hälsovård. Men sen är det ju då ganska uppenbart vad man ska prioritera, och när jag ser olika länder idag vad de gör så jag tycker faktiskt att många länder gör de rätta sakerna. Det handlar om att försöka hjälpa företag, hushåll att liksom övervintra det här väldigt svåra läget och därmed också rädda helt enkelt då produktionskapacitet. Och därmed så ska man också kunna rädda då jobben. Möjligtvis har jag en synpunkt på det jag ser. Det är att paketen, de här räddningspaketen som kommer ut är omfattande och jag tror att det kommer komma mer. Men det verkar som att man springer lite för långsamt, eller att man går för långsamt kanske jag ska säga då. Det här skulle behöva rullas ut mycket snabbare, för det handlar alltså, som jag sa då också inledningsvis, när man då jämför med finanskrisen 2008, den var också väldigt snabb, men den här är exceptionell. Vi pratar alltså 2-3 veckor som hela världen då har stannat, och då krävs det också att byråkratin får inte stå i vägen för att den här hjälpen måste komma ut väldigt snabbt. Och klarar man inte det, då kommer den ekonomiska politiken inte fungera. Sen handlar det också om förstås att få marknaden att fungera, och det är ju framförallt centralbankernas uppgift. Och sen då förhoppningsvis så att vi har också globalt samarbete. Och här ska vi hålla ett öga på den här veckan, för nu har vi då G20-länderna som kommer träffas för att diskutera hur man då gemensamt ska kunna både bekämpa det här viruset men också då hjälpa då den globala återhämtningen. Men hittills kan jag säga att våra länder och regeringar och centralbanker har gjort väldigt mycket. Jag har försökt att uppskatta hur mycket man har gjort. Finanspolitiken är ungefär 5 000 miljarder dollar. Tittar på vad centralbankerna har gjort för ungefär 7 000 miljarder dollar.
tittar på vad våra finansinspektioner har gjort, så är det ungefär 500 miljarder dollar, vilket är ju enorma siffror. Och ska jag omvandla det här till som andel av BNP, så är det ungefär 15% av global BNP totalt sett vad man nu skjuter ut. Och det är liksom, vi har aldrig sett maken till expansiv då politik. Så att jag hoppas ju verkligen att den här politiken kommer att fungera, och jag tror också att vi kommer att få se mer av detta, när vi mer av den här krispolitiken då. Om man tittar då på konjunkturen, då har ni säkert hört att det är många av oss nu som pratar om olika bokstäver, och vi har ju då, vi tittar ju när vi försöker beskriva de här scenarierna, så tittar vi på både konsumtionen, hur den ska utvecklas, men också då produktionen. Och då har vi ett V-scenario då, ett V som är Viktor, och där skulle man kunna säga, tycker jag, att Kina har ett V-scenario. Man tittar på hur hushållens ekonomi har utvecklats och även påverkan då på företagen då. Vi tror ju då på det här U-scenariot då, det vill säga att vi kommer få se gradvis upplåsning då av de här stängda ekonomierna i slutet på maj. Och att vi under resten av det här året då gradvis kommer få se att vi tar oss tillbaka till ett mer normalt läge. Men det här innebär då att hushållen kommer att få sämre inkomster, vi kommer få störningar i produktionskedjor, och den här återhämtningen kommer ta längre tid då. Och sen har vi förstås också ett L-scenario, och det är då om den här ekonomiska politiken kommer att misslyckas då i det lite längre perspektivet, och arbetslösheten då går upp. För det innebär då att vi får sämre konsumtion. Det här kan också innebära att vi får konsekvenser också för det finansiella systemet. Och för företagen så blir det väldigt bekymmersamt då. Och sen kan man ju då illustrera det med den här grafen då. Och här är ju då tanken att man ska försöka se de här bokstäverna då. Och jag kan väl bara konstatera då att återigen att det här V-scenariot då, eller vårt huvudscenario då som ligger i mitten, det ser nästan ut som ett V-scenario, men det här innebär ju att vi får en mer också långsiktig skada på ekonomin. Det tar längre tid för den ekonomiska tillväxten att komma tillbaka. Sen har jag en tabell som jag tänkte faktiskt inte gå igenom då i detalj, men ni kan titta på det senare, för jag hoppas att vi också kan delge de här bilderna. Men det här visar egentligen bara finanspolitiken, vad olika regeringar har gjort, och så kan man då summera de olika åtgärderna. Jag tänkte lämna det, men en fråga som dyker upp, det är ju egentligen då: har vi råd med det här? Alltså vi ser de här enorma budgetunderskotten, finanspolitiska stimulanserna. Vi har statsskulder som växer. Här på höger sida så ser ni då hur det ser ut när det gäller statsskulderna i ett antal länder. Sverige ser ni då, vi ligger ju väldigt bra till då. Men tittar man på USA, budgetunderskottet, de har alltså gått in i det här med nästan 6% i budgetunderskott. Och de kommer ju förmodligen få ett budgetunderskott i år på minst 11%, vilket är ju då exceptionellt. Och det här gör ju då att man kan ställa sig frågan, har vi råd med detta? Hur tusan ska man finansiera de här stimulanspaketen? Och då är mitt svar att ja, vi har råd med detta. Dels för att vi har mycket lägre räntor. Man kan alltså finansieras på ett bättre sätt till en lägre kostnad. Och sen är det ju som så också att när vi för kanske några år sedan sa att ja, men Italien har en statsskuld på 130% av BNP. Man kan inte ha en högre skuld än så. Jag tror vi måste ompröva vad som är smärtgränserna idag för hållbara då skulder. Och det här är ju då positivt, för det innebär att skulderna kan då öka här framöver. Och sen har vi då faktiskt våra centralbanker som kan fortsätta köpa massa statspapper, och det gör de ju. De låter sina balansräkningar växa enormt, och de finansierar ju det här med egna pengar. De behöver liksom inte låna upp pengar någonstans, utan de kilar egentligen bara ner i källaren och så trycker de nya pengar. Vilket är ju då bra. Och man har egentligen då obegränsade resurser att kunna köpa de här statsobligationerna som kommer ut då. Men där kan man ju då ställa sig frågan, finns det någon risk i det här? Och det är klart att det finns en väldigt stor risk att centralbanken i princip har en slang som går från deras balansräkning då raka vägen in i statens kassakista. Och det är då vi ska hålla ett öga på vad händer med räntorna, vad händer med inflationsförväntningarna. Och då är det så att tittar man på räntorna så ser vi inga tecken på att räntorna i den här miljön med enorma obligationsutbud, vi ser inte att räntorna stiger, utan de är faktiskt då låga fortfarande även då för USA. Och sen är det ju som så att om centralbanken håller på att trycka pengar, vid någon tidpunkt så kan vi börja ställa oss frågan, vad är värdet på pengar, värdet för pengar egentligen? För att om man kan liksom trycka pengar obegränsat, då börjar man ifrågasätta pengars värde. Och då ska vi hålla ett öga på inflationsförväntningarna som skulle kunna börja stiga.
Och det ser vi inte än. Det försöker jag då illustrera här på höger sida med vad man tror i marknaden om inflationen då på 2, 5 och 10 års sikt. Och ni ser då att vi har sett ett fall och det är ganska naturligt i den här miljön. Men sen är det ju då viktigt att det här inte börjar stiga. För då skulle det vara ett tecken på att den här politiken kommer att misslyckas då. Jag tänkte ta min sista bild och det är egentligen då om Sverige. Och jag tror man generellt sett när man pratar om krispolitik. Jag tror att regeringen kommer att presentera fler sådana här krisåtgärder. Och det handlar ju både om i korta perspektivet. Men sen handlar det också om att man måste lägga en politik hur man nu ska stötta den ekonomiska återhämtning som vi tror kommer komma då under hösten. Jag har säkert hört om Magdalena Andersson säga att hon har ju spenderat ungefär 100 miljarder kronor hittills då. Det motsvarar ungefär då nästan 2% av BNP. Och det här innebär då att vi kommer få se en försämring av de svenska statsfinanserna. Statsskulden kommer att öka, men den går bara upp från 35% till 40% av BNP. Då kan man ju leka med tanken att skulle den svenska statsskulden gå upp till 6% av BNP för ungefär 1000 miljarder kronor som regeringen då skulle kunna använda sig av. Då ska man tänka på att vi har de här automatiska stabilisatorerna som finns med, det vill säga att vi börjar betala ut mycket mer arbetslöshetsunderstöd etc. Och det ger ett underskott på ungefär 100 miljarder. Men det finns ett utrymme på ungefär 900 miljarder som regeringen med sina stödpartier då skulle kunna presentera i ytterligare krispaket. Och jag tror att vi kommer få se det. Och ni har säkert hört också från vad vi Kristdemokraterna som var ute nu senast i morse eller igår kväll. Vi har sett också Moderaterna som vill se mer av det här stödet då till företagen. Och vi ser ju faktiskt när man ser på ett land som Frankrike, som Macron höll i sitt tal igår kväll när han sa att man kommer förlänga den här nedstängningen då till 11 maj, men att man ställer upp och betalar mycket av företagens kostnader. Jag tror att vi kommer få se det också då i Sverige och det kommer att behövas då. Om jag nu ska hoppa vidare och ta min sammanfattningsbild här, så är min slutsats att det här är ett väldigt allvarligt läge, självklart som vi befinner oss i då. Jag tycker inte att det är ett omöjligt läge. Vi har sett en extrem scenförändring och det är liksom vi kallar det för en svart svan. Det är en väldigt osannolik händelse som har inträffat men som har enorma konsekvenser då för våra ekonomier. Och det här skapar en ganska giftig situation, en giftig mix av oförutsägbarhet och osäkerhet och även fruktan där ute då. Kollapsen är som sagt då enorm och vi räknar med att BNP just nu då faller med ungefär 2-3% per månad. Och är det som så att den här politiken inte, krispolitiken vi har sett, om den inte hjälper, ja, men då kommer vi få se BNP-fall på 25-30% när vi ska summera det här året. Och det hoppas jag inledningsvis att vi inte kommer få se. Utan det gäller ju att de här minst 80% av arbetskraften nu som inte har ett jobb att gå till, att de snabbt kommer tillbaka. Så vi får se den här ekonomiska återhämtningen. Och det är därför vi tror på den här U-formade då återhämtningen. Det borde vara mest sannolika scenariot. Vi kan ju titta på hur det har sett ut då i Kina. Vi kan se hur vissa positiva tecken på virusspridning då i Europa. Förhoppningsvis också då i USA så småningom. Och dessutom, historien talar också för en U-formad återhämtning. Och dessutom så har vi då en ekonomisk politik som är ju enormt då expansiv då. Och sen är det ju som så att man kan ju alltid hoppas också på medicinska framgångar. Det vill säga att vi hittar bättre och billigare tester och kanske också då ett virus som definitivt ska sätta slutpunkt för det här viruset. Då, ett vaccin ska säga som sätter slutpunkt för det här viruset. Jag tänkte stoppa där. Tack så mycket Robert. Vi ger en liten applåd tycker jag. Vi får klappa väldigt högt. Det är inte så många här så jättehögt klappar vi. Tackar.